I den 22:a spelomgången föll vi på bortaplan mot IFK Göteborg. I den 12:e spelminuten föll första målet. Tobias Hisén slog en hörna och Kjetin Wählen nickade inledningsmålet för hemmalaget. Fyra minuter senare var vi riktigt illa ute, men Gustav Jansson höll oss kvar i matchen genom ett par svettiga räddningar. I den 19:e minuten slog Martin Kristensen ett inlägg som dessvärre inte nådde fram till någon framför målet. Tre minuter senare var vi riktigt nära en kvittering när Mohamed Abubakari slog ett inlägg som Ricardo Santos nickade ur friläget. I den andra halvleken skapade vi få klara målchanser. Mohamed Abubakari försökte från distans men skottet gick högt över. Det var istället hemmalaget som tog över matchen i den andra halvleken och skapade flera goda möjligheter för att utöka sin ledning. I den 52:a matchminuten ökade hemmalaget på till 2-0. Efter ett inkast missade vi markeringen på Wähler som kunde helt omarkerat raka in 2-0. Alberis da Silva och Petr Djubi hade varsin möjlighet, men reduceringen uteblev. Göteborg och Lasse Vibe var nära 3-0, men Vibe han sköt över ur kanonläge. I den 76:e matchminuten slog Daniel Sjölund en frispark som nickades undan och Göteborg satte igång en snabb kontring. Vi hängde inte riktigt med och till slut kunde Vibe fastställa slutresultatet 3-0. Och så här sa Daniel Hallingström efter förlustmatchen mot IFK Göteborg. Nej, det är inte tillräckligt givetvis. Nu förlorar vi 3-0. Det är så. Vi släpper in alldeles för enkla mål. Basic mål som man ska klara av. Det är enkla grunder som fasta situationer som vi varit starka på tidigare år. Och vi har inte knappt släppt in något mål där. Men idag så blev det ju för enkla mål för dem och vi tappar lite i markering och så vidare. Så då är det tungt. De är starka defensivt. Det ser man ju på plan lite att vi har inte samma självförtroende som vi hade när vi hade den här. Var inne i zonen när vi vann fyra raka matcher. Va? Det är givet. Men så är det under året. Man är inte i toppform under hela tiden. Va? Så att, däremot gäller det att ha högre lägsta nivå när spelet knackar lite. Då det gäller att gnugga på och ta det hårda jobbet istället. Och det kan vi förbättra också tycker jag. Ja, men givetvis hårt arbete i grunden till framgång. Och sen har vi en hel del att förbättra i den tekniska kvaliteten. Vi tappar ju alldeles för mycket bollar.